Välkomna till Andreas Eselström här ifrån Dhaka, Bangladesh. Och i denna video så ska vi spendera våra 1000 kronor här i Bangladesh. Och vi börjar med en resa till Barisal. Den här biljetten som jag pratade om i de tidigare videorna har jag egentligen lyckats få. Och det var väldigt enkelt om man köpte det på dagen då båten går. Så det är tips. Planera inte i förväg. Kom ner till terminalen och köp direkt. Men i alla fall, nu har jag biljetten och jag har rumsnyckeln. Jag har checkat in på båtrummet. Och nu är klockan bara 1 och den går först typ om 5 timmar. Men nu är jag ute i god tid och jag har fått ett rum för natten. Så ja, och det kostar mig 100 kronor eller 1100 Dhaka, bangladeshiska pengar här. Så ja, så häng med in i min lilla hytt. Så man får en tv, en fläkt, en spegel, ja, en färgglad säng, får flip-flop, ett askkopp, ja, glas och uttag. Ja, det är det vad man får för 100 kronor och det är en nattfärja. Så häng med när vi åker lite färja och spenderar pengar. Jag spenderar vlogg igen. Det har vi väl längtat efter. Så häng med. Så, där är båten som blir mitt hem i natt. Och vi får se hur långt det är här. 6:30. Jag har sett lite YouTube-videos så här är helt kaos när båten ska gå. Så vi får se. Vi får se hur det går. Ja. Bara. Ja. Men vi ses i nästa utgift. Det är lunch nu. Lunch. Lunch då. Men sådär, då har jag hamnat på Pizza Hut. Väldigt bangladeshiskt. Mm. Alltså, jag ska ladda innan båten med en pizza från Pizza Hut. Se vad den kostar. Jag tror den kostar 800 bangladeshiska pengar. Ja, det är väl runt 80 kronor kanske. 80-90 kronor. Helt okej. Okay. Jag vet inte hur den smakar, men det får vi se snart. Pepsi smakar, den smakar ypperligt måste jag säga. Det är lyckas som väldigt bra med. Så fortsättning följer vad man får för 1000 kronor i Bangladesh. Jag har fått mig min pizza från Ja, en riktig fanpizza. Ja, den sätter sig nog bra i magen inför den här nattresan. Men skål! Så ser vi vad vi spenderar de ytterligare 800. Bigger. Så, då ska man köpa en biljett här också. För att komma in på terminalen så måste man betala 10
Bangladeshiska pengar. Jag vet inte, ja, det är inte mycket pengar. En sån här ska vi betala. Oh. En sån. Thank you. Så, då var vi inne igen här då. Se om det börjar hända något. Snart vid båten. Det känns inte som att det har blivit lite mer aktivitet där, såklart. Men nu är klockan typ 4. Så avgången är inte för någon 2,5 timme. Och här, där är min pärla. Ska vi gå upp och se om vi har fått några hyttkamrater, eller ja, det har jag inte fått, men några grannar. Så vi går upp till båten och ser vad som händer. Av fartyget, och det påminner lite om de här båtarna som jag körde i Brasilien, Amazonas, om ni har sett dem vidare. De är kanske ett år gamla nu, men nu ska vi gå en husesyn till hur båtarna ser ut, eller hur, vad som finns på båten. Så jag väntar bara på att få gå ner, så att säga. Det var lite kö här. Så, ja. Så jag ska gå ner där. Där ska jag gå ner, där som alla andra går ner. Så får vi se hur det ser ut. Det ser ut som de, ja. Om ni har sett mina tidigare videor från Dhaka, så det är de här båtarna jag sprang på när jag hade den här guiden, så att säga. Så, chai. Ja, det var kaffe. Jävla skit. Eller? Jag vet inte. Jo, det var nog kaffe. Smakar typ chai ändå. Ja, jag skit som. Väl, ja. Jag dricker inte kaffe. Jag vet inte vad det är. Smakar typ kaffesmak, men med te.
på och ska få se om jag kan få. Good morning! Good morning! No smoking. No answer. No answer. No. Hello. One shy. Hello. Hello. Shy. Shy. I don't smoke. Tea. Tea. Yeah. One tea. Milk tea. Milk tea. Yeah. Yeah. One milk tea. One milk tea. Där jag ska gå av egentligen.
så. Jag skulle gå till Vibbarisall, men jag tror att vi har passerat det för länge sedan, enligt Google Maps. Och vet du, ja, får se hur... Ja, får se vart den här bloggen leder nu då. Så, ja. Men här är i alla fall... vi är fortfarande i Bangladesh i alla fall. Det är positivt. Men får se hur... hur denna dagen blir. Så ja, vi fortsätter vår spenderarlåg här i Bangladesh. Någonstans i Bangladesh. Jag ska till Barisal, men jag tror att vi var där klockan typ 3. Så, då ska vi gå här i... en ställe som jag inte hade planerat åka till. Men ja. Så blir det ibland när man reser och man inte har koll på någonting. Det här från, jag har ingen aning riktigt vart jag ska. Jag ska till en busstation här. Men det är lite kaosigt här. Väldigt kaosigt. Så vi får se vad som är där. Ja, vet inte hur mycket de här 1000 kronorna. Ja, vi har 800 kronor att spendera. Jag vet inte vad jag ska spendera dem på riktigt, men vi går runt här och ser om vi hittar någonting. Jag vet knappt vad staden heter jag är, men så blir det när man, det blir nog bäst så här, för annars skulle jag gått ut mitt i natten klockan 3 tror jag skulle det varit i varje stad kanske. Ja. Shit happens, så nu får vi se om vi kan hitta vägen till en busstation. Ja. Så här är några som vill säga hej. Hello. How are you? Good. And you? Bye bye. Ja, de var glada att se mig. En vilsen turist. Jag vet inte hur många turister som kommer till den här staden, men jag är här i alla fall. Så ja, vi fortsätter. Nu kommer de tillbaka här. How are you? Good. And you? Busstation här. Bra. Det är väldigt mycket bussar här. Så jag ska försöka hitta en buss till Barisal nu då. Se, hur det går. Så, önskar mig lycka till. Så, då har jag fått en biljett här. Och jag tror jag blir blå på 400 fackels. Men den här kostat 110. Jag tror jag betalar 510. Skitsam. Så nu är jag på bussen då. Så ja, det var ju ganska smidigt ändå. Så ja. Så, då har vi kommit till Barisal. Så, ska väl hitta ett hotell här. Och så får vi se vad vi spenderar de här. Jag har 750 kronor kvar. Så, då har jag knäckat upp.
och ska försöka betala. Se vad det kostar, ingen aning. Men, Så, de var väldigt ärliga här. Kom fram med 500-lapp. Och fick tillbaka typ... Ja, vad kan jag få tillbaka? 370. 130 kostar det. Så, ja, de var väldigt ärliga. Inte som busschaufför bussbolaget, men... Ja, men vi fortsätter. Så, då har jag hittat ett hotell. Det var inte lätt. Och jag hittade, ja det blir lyxhotell idag. Grand Hotel Park ska gå på. Och det kostar typ 4-500 per natt tror jag. Så, ja, vi får se hur det går. Det kommer att bli spännande. Kan jag ha en bokning eller vad? Så, ja. Vi ser här hur det ser ut. Men tja, hallå! Då har jag kommit in till mitt hotell. Då blir det lyxhotell. Här i... För 500 spänn kostar det här. Med frukost. Och en riktig queen... King size thing. Engelsk TV. Te, frukt. Ja. Och sen frukost imorgon. Och efter det här så har jag fortfarande 250 kronor kvar. Som jag ska spendera på något sätt. Så ja. Får se här. Jag har här vid toan. Alltså det är ju väldigt hög standard där. Men man betalade ju 500 spänn. Jag hade inte räknat med, men jag hittade ingen bra hotell här. Så ja, det fick bli ett lyxhotell helt enkelt. Så jag ska väl visa er runt lite grann. Även om det inte är att det är ingen hotellvideo. Så får vi se det viktigaste så här, hur det ser ut. Ni såg utsidan. Men ja, så som sagt, jag spenderat 750 kronor. Efter detta. Och jag har 250 kronor kvar att spendera. I denna vloggen. Så. Då har vi vilat lite. Nu ska vi försöka käka lite lunch. Tänkte jag. Så. Ja. Hello. Thank you sir. Så. Ja. Så här bor man för 500 spänn i Bangladesh, i något som heter Barshal eller något sånt. Så, ja. Men, vad ska jag göra här? Jag ska nog inte göra så mycket. Jag ska bara ut av hotellet, käka. Ja. Så, ja, nu är det lunch i alla fall. Så, vi går till lunchen. Men
Sådär. Då har jag faktiskt beställt min första room service i hela mitt liv. Och det är en Coca-Cola Zero. Och så har vi en burgare här. Kanske, ja, får se. Och ja, det kostar ungefär, ja, 100 kronor betalar jag för denna. Med rumservice då. Ska vi se här. Så det är en burgare. Lite pommes. Och lite, ja, lite någon sås. Med någon dipp. Ja. Ska vi se vad det smakar. Jo. Nej. Inte helt fel. Men skål. Då har jag väl typ 100 kronor kvar och spendera. Sen är de här 1000 kronorna i Bangladesh borta. God morgon från Barisal. Och nu har jag sovit, käkat frukost och roomservice som ni såg. Och nu har jag 1000 tacka kvar. Ungefär 100 kronor. Och jag tänkte faktiskt ge dricks. Ge 100 kronor dricks till någon som jag ser eller om jag bara lämnar på rummet. Men jag tänkte faktiskt avsluta med det här. Så det är egentligen det här man får för 1000 svenska kronor i Bangladesh. Jag kommer knappt ihåg vad jag gjort, men jag åkt båt, käkat, bott på lyxhotell. Ja, så i nästa video så ska jag åka härifrån, från hotellet till så nu tar jag mig tillbaka till Dhaka. Jag ska snart lämna landet. Så jag fick se lite av Bangladesh. Så ja, vi ses nästa gång. Och då är jag på väg till Dhaka. Så ha det bra till dess. Och glöm inte att följa. Om ni tyckte om videon, likea. Och kommentera. Så ses vi i nästa video i Bangladesh. Ja, ha det bra.